Då säger vi hjärtligt välkomna Sparpodden ett nytt avsnitt med mig Alexander och eh, det här kommer bli ett heavy metal avsnitt. För jag har med mig Mikael Staffas, VD på Boliden. Eh, mycket metall tror jag att vi kommer att prata i det här avsnittet, eller hur? Välkommen Mikael! Ja, tack så mycket och välkommen hit. Ja, det beror på vad du om. Ja, det beror, exakt, det beror ju på. Men Boliden är ju ett gruvbolag där verksamheten snurrar ganska mycket kring metall. Vi är definitivt ett metallföretag, skulle jag säga. vi är ju både ja. gruv och smältverk. Eh, så att Vi har med bägge delarna och får fram väldigt många av våra metaller ända fram i ren form. Och, och När du säger gruv och smält så menar du att ni dels liksom gräver upp de här ganska oförfinade metallerna. Putsa till dem, se till så att det blir en, en råvara och sen säljer det ut till industri. Det kan du säga? Vi, vi har två stycken ben vi står på. Det ena är gruvbenet, som är kanske två tredjedelar av vårt börsvärde. Någonting i den storleksordningen. Och gruvorna de tar ju och gräver fram ur gruvorna och tar fram till det som kallas för gruvkoncentrat. Mm. De här gruvkoncentraten skickas sen vidare till vår smältverksdivision, som är då ungefär en tredjedel av vårt börsvärde i storleksordningen, som tar de här gruvkoncentraten och gör dem till ren metall. Antingen helt ren metall som är färdig, eller till mer koncentrerad metall. Vi säljer även en del strömmar utav, utav uh, halvfabrikat, kan du säga, vidare till raffinaderier raffiner som gör ännu mer utav det hela. Just det. Så det är vår verksamhet. och Det här brukar jag alltid börja prata om i början, att så vi, värdet, dubbelt så mycket gruvor mot smältverk, men om du räknar i ton metall så står gruvorna bara för hälften av det som smältverken behöver. Smältverken är en mindre del av Just det. Så där är det om, omvända förhållandet. Och sen Även återvinning blir ju en viktig bit i form av att liksom sluta den här cirkeln. Eh, vilket vi, har ni ju ökat senare år? Så blir det. Vi, och vi håller på med återvinning som alla som gör den här typen av metallframställning. Eh, och vad gäller vissa specifika kvaliteter av återvinning, till exempel elektronikskrot, gamla mobiltelefoner och sånt, så är vi störst i världen. Eh, och Sen finns det naturligtvis en massa andra former av skrot som går in i det här. Ja, men Ja, Bra. Du, Micke, vi ska prata en eh, massa metall. Vi ska prata lite Boliden också. Eh, det är ett bolag som de flesta känner till. Eh, och Sen framförallt ska vi prata råvaror. Mm. För det är, eh, Det märker jag är ganska mycket på tapeten just nu för våra sparar och investerare på Nordnet, de börjar kika mer och mer på råvaror. Det är ju, många ser det som ett komplement till börsen. Eh, och sen kan man använda det i viss form för att försöka tyda lite hur konjunkturen och ekonomin mår. Vilket är intressant när ni sitter och kikar på det också. Men innan vi hoppar in på allt det där så tänkte jag så här, Boliden lite. Vi måste börja introducera, jag tror att de flesta känner till, Det är ett large cap bolag. Eh, börsvärde cirka 70 miljarder när vi sitter och spelar in det här. Aktieägare någonstans kring 70 000 plus. Och Mikael, du har suttit snart ett år på vd-posten. Stämmer det. Och, eh, hur länge har du varit i Boliden? Eh, åtta år, så jag har haft två jobb tidigare på Boliden som under sju år totalt. Just det. Och sen Boliden, Boliden i sig firar väl snart hundra år? Ja, Boliden i sig firar snart hundra år på flera olika sätt, och det här brukar jag också börja påpeka rätt ofta. <laughs> det dels så, så. dels så finns det ju en grund i att Boliden 1924 skapades upp i det som samhället som sedermera blev Boliden kopplat till, ett, i det fallet faktiskt guldfyndighet som var grunden till det som sen blev kopparverksamhet och som också startade Rönnskärsverken cirka fem år senare. Så det är ju en bit i det här. Guldrusch, liksom, ja. tidigt 20-tal? Eh... Kan man säga. En form av guldrusch ja. eh, i, i Sverige. Och, och för den geografiskt okunnige, Boliden, och nu kanske jag blottar mig här, men visst är det kring Skellefteå? Om... Det ligger eh, tre mil från Skellefteå, inåt landet. Oh. från Skellefteå. Du är ja, rätt, hade rätt jag hade tur gällad. där. Men det finns flera anledningar till att säga att vi är ungefär lika gamla. Därför det här skedde ju, eh, på flera ställen samtidigt. För faktiskt några år tidigare så hade Otokompo i Finland eh, grundats baserat på den fyndighet som fanns i samhället Otokompo eh, som var runt koppar. Och den här verksamheten inom koppar och zink eh, förvärvades av Boliden för 15 år sedan ungefär. Så då har vi fått med oss hela den finska historien där vi ju idag är Finlands största metallföretag Också. Mm. Eh, och den, är också då, den är faktiskt äldre, den är drygt 100 år. Och sen för att lägga till det här så är det så att i Norge så började man i början på 1900-talet att bygga ut vattenkraften. Och för att bygga man bygger ut vattenkraften vill man ha industrier runt det här. Och då byggde man i Odda, som var en av de första industriorterna där man hade stor vattenkraft av vatten som kom ner från Harangevida. Så byggde man två smältverk varav det ena var ett zinksmältverk. Det var också 1924, bara för att ta samma år. Ja. Och det var ju då grunden till det bolag som heter Norsink. Som sedan har levt ett eget liv och gått lite ut och in men som också hamnade i Bolidenfamiljen för ungefär 15 år sedan. Så vi har en bakgrundshistoria från tre stycken väldigt stolta industriverksamheter som allihopa är ungefär. Hundra år gamla. Ja, mycket tårta och mycket hundraårskalans framöver. Ja. Första då har ju redan firats. Mm. Men, och sen under de här då, snart hundra åren så har det väl varit lite olika ägarstruktur? Jag vill minnas någonstans att Trelleborg har varit involverat. Ja, Boliden har Boliden haft en, en lång ägarstruktur och funnits lite olika konstellationer. Ivar Kryger som som många andra, var ju inblandad i det här från början. Eh, och sen har det gått genom lite olika vägar men landade så småningom via ett utköp i Trelleborg-koncernen. Nu är vi framme på 80-talet. Ja. Boliden var under några år ett dotterbolag till Trelleborg innan det sattes ut på börs igen. Nu är vi framme på 90-talet då Boliden faktiskt handla på Torontobörsen som aktie men flyttades ganska snart efter sent 90-tal tillbaka till Stockholm. Just det. Och sen då typ exakt 20 år sedan då, börsnoterat på Stockholmsbörsen. Ja. Ja, men det, är, och det var en alldeles utomordentlig historiebeskrivning av Boliden. Eh, och sen, Verksamheten idag då, det, det cirkulerar kring, det är ju olika typer av metaller. Mm. Främst basmetaller om jag förstår det. Mycket zink, eh, nickel, bly, koppar. Ja. Men även lite silver, guld och så vidare. Jag brukar säga, göra det enkelt för mig att säga att vi håller på i princip med alla metaller du kan tänka dig i periodiska utom järn och aluminium som i och för sig är de två största metallerna som, som finns. Men vi har alla andra. Vi har, vi har koppar och zink, vi har bly och vi har nickel, vi har guld och vi har silver. och Då har jag räknat upp sex stycken metaller. Men sen fortsätter listan. Totalt sett utvinner vi 18 metaller inklusive de här små bitarna. Vi har i alla lägen det vi kallar för komplexa malmer där det finns en massa metaller där det ju naturligtvis gäller att få ut alltihopa för att få in den totala intäkten. Och även det Eh, koncentrat vi köper till våra smältverk utifrån och det skrot vi får in innehåller mycket små metaller. Just det. Så heavy metal är, är affärsmodellen i princip. Och det här används ju eh, i de flesta olika liksom, eh, skikten i samhället. Metaller är ju en ganska central del. Allt ifrån fordonsindustri upp till eh, men elektronik i viss mån och, och allting däremellan. Och det här antar jag är ganska... Så här, Boliden rider på de samhällstrenderna. Mm. Uh, där det används metall, då kommer det öka efterfrågan på Bolidens råvara. Ja, det kan man säga. Och Det är alldeles riktigt. Metallerna som vi tar fram används mycket inom både byggsektor och inom fordonssektor av olika slag, men även elektronik. Och kommer ju mer och mer in på sådana saker som elbilar och, och, och så vidare. Så att Vi ser ju inte att det finns någon risk att, att våran efterfrågan skulle försvinna? Nej, nej, den har jag svårt att se också. Men hur, nu, nu är inte jag så här jätteexpert på liksom hur solceller byggs upp eller nya typer av energilagringstekniker. Men sådana här typer av framtidstrender. Hur stor påverkan har de på Boliden? Och, och hur kan ni vara där och bidra med produkter eller ja, råvaror till de här? Ja, man kan säga att alla som tittar på hur man ska lösa klimatutmaningar som finns så är det två saker som alltid dyker upp. Det ena är att vi måste producera vår elektricitet på ett smartare sätt i världen. Vi måste bort från kol och allt möjligt annat och in mot vind och sol och så vidare. Och Sen ska vi dessutom använda el till en massa saker som vi inte använt till historiskt. Vi ska köra elbilar och vi ska elektrifiera en massa olika former av industriprocesser. Och I båda de här bitarna så är ju våra basmetaller fullständigt, eh, ja, fullständigt nödvändiga. Och det vet ju egentligen var och en som har gått igenom eh, skolan hur, hur viktigt koppar är för rektifiering. Ja. Eh, det är en ganska självklar bit. Och, och jag brukar ta några exempel på det här bara för att få en uppfattning om det. Att om, om du räknar mycket koppar som går åt för att producera en kilowattimme i ett vindkraftspark och hur mycket koppar som går åt för en kilowattimme i ett kolkraftverk så är det kanske en faktor 10 mer koppar som går åt. Det beror på att det är mindre generatorer, de har inte samma utnyttjandegrad, det blåser inte alltid på samma sätt men också att de är utspridda. Det finns mycket mera strömkablar för att koppla ihop det här systemet in på elsystemet. Och Det kan du titta igenom på alla möjliga bitar. Det kommer gå åt mycket mer basmetaller för att klara en fossilfri eller fossilsnål elproduktion. Just det. Och sen kommer du in på hela biten om hur man ska använda det här. Eh, och du tittar till exempel på elbilar så kan man ju snabbt se att ja, elbilar innehåller ju väldigt mycket av sådana metaller som inte fanns i någon gammal bil överhuvudtaget. är precis ska kobolt och nickel in. Men även sådant som alltid har funnits i bilar, till exempel koppar. Någonstans mellan 10-20 kilo har du i din typiska bil idag. Och ska du köpa en elbil så är det 80 kilo koppar. Betydligt mer koppar som ska in. Och Här kommer ju även, även något så här banalt som bly som alla tror att det är något som tillhör det förgångna. Det behövs även mer bly i en elbil än vad det gör i en gammal fossilbil. så att Alla de här metallerna som vi håller på med behövs för att klara av de här utmaningarna. Och vilka sätt? För det är ju litium man hör alla prata om när det kommer till de här elfordonen och så vidare. Ja. Men vart behövs bly i de här sammanhangen? Sen Nej. är väl också aluminium och järn är väl viktiga? Det är viktiga bitar, de, de pratar inte ja. vi så mycket om. Det. Nej, vi, har, vi, har, det vi har inget sånt. Nej. Nej, blyet är så att det, om du tar ett, ett typiskt litiumbatteri så är det väldigt bra för det kan lagra väldigt mycket energi som att du kan hålla på länge. Men det har en nackdel, du får inte ut så mycket el jättefort. Aha. Så att om du trycker i gasen ordentligt så behöver du ha extra el till det här och du kan också behöva extra el för att starta upp det och därför finns det blybatterier. Ja, du förstår. Och som är större. Och där är väl, det har jag för att någonstans att ni återvinner blybatterier ganska effektivt. Blybatterier är idag en, en, en värdekedja som är väldigt effektiv. och Där kan man ju säga att det är över 99% av det bly som går åt till bilbatterier återvinns. Det, det är en riktigt bra återkedja. Det har både med reglering att göra, man är ju tvungen att samla in gamla blybatterier. Men även att det finns ekonomi i det. Vi betalar ju för skrotade bilbatterier vilket gör att även om du när du lämnar in din, ditt gamla bilbatteri på en mack eller i en verkstad så kanske inte du får något betalt. Men det finns, eh, verkstaden får lite betalt för att kunna och få lite ekonomi i att samla det här och kunna sen sälja det vidare till någon som samlar ihop det som sen säljer det vidare till oss som återvinner det här ja. och Det är ju rimligt att vi, vi liksom försöker återanvända det så mycket som möjligt. Eh, och visst ha, börjar ni testa? För, för gruvindustrin det är väldigt mycket tunga maskiner vilket i sig är ju ganska fossilbränsledrivna. Men eh, jag har för mig att ni har börjat testa också lite eldrivna typer av industrimaskiner. Alltså lastbilar och liknande. Ja, det har vi. Nu kommer vi in på vår eget klimatfootprint och Det är alldeles riktigt att vi är stora maskiner och vi gör av med relativt mycket diesel, även om jag vill påpeka att jämfört med resten av världen så gör vi av med ganska lite diesel i vår gruvdrift. Men det kan vi ta en separat fråga sen. Men vi jobbar vidare för att göra av med ännu mindre. Vi har sedan länge, och det är en anledning till att vi har så liten relativt påverkan, det är att maskiner som står stilla och jobbar, som inte flyttar på sig, de är i princip helt eldrivna redan idag. Men det vi jobbar med nu det är att även få maskiner som flyttar på sig Eldrivna. och vi tittar både på sådana lösningar under jord eh, och vi kan få elsystem att fungera under jord för för transporter och, och lastning och så vidare. Och sen det som vill ha varit mest eh, diskussion runt eh, det här. Det har ju varit den försöket vi gör i Itic där vi i först i världen utvecklar ny teknik för förhållanden. Där vi kör så här stora gruvtruckar på det som liknar ett järnvägssystem, alltså ett trolley där, där man har strömavtagare ja. upp i luften. Ja. Och det här är än så länge ett test på en relativt kort bana men vi har goda förhoppningar om att det där ska kunna gå och rulla ut till större delar av gruvan. För att minska de fossila bränsleförbrukningarna? För, för att minska för fossila bränsleförbrukningen och få ett, ett bättre CO2 footprint på våra metaller som kommer ut. Ja. Eh, och Sen finns det också en ganska god ekonomi i det där, om det fungerar. Just det. Och När du säger då att ni redan förbrukar ganska lite koldioxidutsläpp är ju för att mycket av de här stillastående maskinerna och så vidare är ganska eldrivna redan. Ja, ja. så det, stämmer. Just det. Men och, En annan grej som är lite intressant i frågan, gruvor i sig. Jag tänker att de, står ju, de är ju ganska eh, verksamma under en väldigt lång tid. tänker jag. Mm. Det, det går inte på en eftermiddag att gräva ett stort hål. Eh, hur lång tid är en gruva effektiv? Liksom hur länge bearbetar man den? Det beror ju helt och hållet på hur malmkroppen ser ut. Så det, det finns, det kan, finns ju alla möjliga längder på en gruva. Och det som vi har jobbat mycket med i Boliden är ju att få dem längre, så alltså förlänga dem hela tiden för att få ut en god ekonomi att kunna utnyttja det redan investerade kapitalet under en längre tid. Men du kan ta några exempel. Så finns det finns de som startar gruvor Kanske. Med 5-7... Det är en sån här minimumperiod. Då kan man starta en gruva om man har väldigt rik malm som man kan tjäna tillbaka investeringen på så pass kort tid. 57 år. Ja, 57 år, ja. Vi eh, har ju väldigt få investeringar vi gör som betalas tillbaka kort, på snabbare tid än 10 och ibland kanske uppåt 15 år. Just det. Så att, eh, det är den typen. Sen har, sen har ju vi ganska långa tider i våra gruvor, som det är idag om man tittar på de malmbaser som finns. Och det är det som är vår konkurrensfördel. Just det. Men, men hur kan man förlänga livslängden? Jag menar, det finns det väl bara så mycket nickel i den här gruvan, eller så mycket zink? Ah, svar. Först så kan man ju... Det är så att du har ju sällan så att säga, kontrollerat allting i ett, runt en gruva. Om du har någon form av malm eller mineralisering i bitten så finns det områden runt omkring. Och Genom att leta effektivt runt omkring så, så kan du hitta mer genom, genom prospektering. Men sen finns det en annan bit som är väldigt viktig. Det är ju det att Ofta så har du ju gruvor det som kallas för malm. Alltså den mineralisering som man vet är det ekonomiskt mötet att ta hand om. Och så har du olika former av mineralresurser. där till, som alltså sånt. Du vet om att det finns där, men det finns ingen riktig ekonomi att att ta hand om det. utan Man låter det vara kvar. Men allt eftersom du blir mer effektiv och kan göra saker mer och mer kostnadseffektivt så kan du få de här mineralresurserna att också bli malm. För malm är ett ekonomiskt begrepp. Så att kostnadseffektivitet i det här är en väldigt viktig parameter. och En stor del av de förlängningarna, det stora, men i alla fall en betydande del av de förlängningarna som vi har gjort har att göra med att vi lyckats höja produktiviteten, sänka kostnaderna och därmed göra det ekonomiskt försvarbart att ta hand om mineralisering som vi har vetat om länge men som inte har varit ekonomiskt försvarbart tidigare. Mm. Det du egentligen säger är ju att har man väl grävt hålet i marken så, och man redan har liksom systemet för att plocka upp det där så är det ju enklare att då fortsätta än att behöva gräva ett nytt hål någon annanstans. Det är det definitivt. Men, men ofta har, <går> ja, har du då sämre halter kvar så ofta behöver du bli ännu mer effektiv. Inte ja, bara så. utnyttja den befintliga strukturen utan att göra ännu effektivare för att kunna få ekonomi också i de här sista, då, det vi kallar för marginalmalm, att få den att bli ekonomiskt försvarbar. Mm. För det när man bryter upp, i och med att ni har hela processen från att liksom börja leta efter vart det är, sen gräva ett hål, plocka upp den här malmen, förfina det. Även från start så är det ganska liten procent koppar i, i det där eller zink till att det sen förfinas. Så, så, så är det. Alltså det det beror jag på vilka gruvor det är i men, men en, en typisk kopparhall kan ju vara någonstans från 0,2% upp till kanske 1% procent. Eh, kopparhalt och zinkhalter är oftast högre från Scania ekonomisk bara De kanske ligger från 3-4 uppåt till 7-8%. Men det mesta i berget är ju inte rena metaller. Nej. Så det måste man bara putsa bort? Ja, det är det som vi har då en anrikningsprocess ja. runt att anrika fram. Eh, annars får livet lite för enkelt. <laughs> Jag förstår det också. Annars hade de flesta varit ute och grävt. Ja, annars hade det varit lätt att få 6 000 dollar per Ton om det bara back, liksom, Grävde upp ur backen. Ja. Eh, men, men vad händer med den gruvan när livslängden sen då tar slut? När man har prospekterat så mycket som det bara går? Och, eh, liksom, ekar det tomt där nere? Ja, när det är så småningom då tar ju, alla gruvor tar ju slut någon gång. Ja. Hur, efter alla möjliga försök av det här. Och det där har ju Boliden själv också ganska väl bra historia runt. Vi har ju 30-tal nedlagda gruvor som vi fortfarande ansvaret för som alltså har drivits någon gång i vår snarare 100-åriga historia och som har lagts ner. Och då, Det man gör då, lägger ner det här, det handlar ju egentligen om att eh, det så ska man ta hand om så mycket utrustning som möjligt och så riv man och återställer då de fysiska eh, hus och så vidare som finns runt det här. Men sen gäller det också att hitta på en lösning som sköter om att eh, man inte får problem med miljön i efterhand. Vi vill ha det som kallas för passiva lösningar. Det vill säga att man ska kunna gå därifrån och det ska inte bli några skadlig miljöpåverkan av det här. Och, och vi brukar säga att vårt, vårt krav är att det ska inte ha någon, någon skadlig miljöpåverkan fram till nästa istid. <laughs> Och det är ganska lång tid. Ju. Det är ganska lång tid, så det gäller att göra rätt. Ja, det gäller verkligen att göra rätt. Ja, och det här är ju en, en väldigt stor del av... Utav... måste jag också utav... Prognostiserar ni när nästa istid kommer? Nej, men Nej. det har mer att göra med att den typen av lösningar vi har ska klara av all form av regn, åska, hagel och drivis. Men när det kommer inlandsis någon kilometer tjock över det här och, och ställer till det, då kan det hända att någonting kommer upp i ytan. Men då kommer det antagligen så mycket annat att blandas runt. Ja, och jag fattar ju så här. Bakgrundsgrejen är ju ett samhällsansvar. Och Det har väl säkert sin historia. För det är ju inte oförenat med. Dels finns det mycket skador i samband med gruvdrift och så vidare. Men också det här med att vi måste lämna naturen som vi en gång hittade den. Mm. Och Det är det det handlar om. Så att Man fyller kort och gott igen hålen. Liksom säkerställer ja. att naturen blir Ja. Det bara går. ja. och Det största problemet har ju oftast att göra med den, eh, både det, så att säga, gråberg, alltså berg som man är tvungen att plocka upp som inte har varit tillräckligt värdefullt för att ta hand om och det som vi kallar för anrikningssand, alltså den sanden som blir över efter anrikningsprocessen. De här kan ju innehålla, trots att det inte finns ekonomi att ta hand om, det kan ju fortfarande innehålla väldigt låga halter av utav, utav till exempel koppar eller zink eller något annat. Eh, och Sen innehåller de då svavel och det är ju det som gör det hela jobbigt. Eh, skulle det inte vara svavel så skulle livet vara mycket lättare. För svavel kan ju då naturligt, om det får komma i kontakt med syre och med vatten, eh, naturligt bilda svavelsyra som naturligt börjar laka ut de här metallerna mm. under många herrans år. Det är den där processen som man i en efterbehandlingsskede måste säkerställa att inte gör det. och Det gör man ju då med olika former av täckningsåtgärder som gör att det inte syre kan komma åt de här metallerna på ett specifikt sätt. Just det. Och sen även om det då finns väldigt, väldigt små halter kvar, då är det dumt att gräva ner det flera hundra meter under marken igen för att man kanske någon gång i framtiden kan förädla det. Eller ja, tänker man så, så kan det vara men det är ju också bara en praktisk bit runt det hela. att Det finns en ens plats att gräva ner någonstans och framförallt så är det ju en, Nej. en kostnad. Och, vi kan ju prata om hur mycket diesel det kommer att gå att flytta ner saker som inte behöver flyttas. Därför kommer landskapsbilden att ändras. Det kommer inte att se ut exakt likadant när vi är färdiga med en gruva mot vad det var innan. Du kanske har en sjö där det inte var någon sjö förut. Eh, och Du kanske har en liten kulle eller ett berg där det inte fanns ett berg mm. förut. Ja. Så landskapsbilden kommer att förändras. Det är en del av den verksamheten vi håller på med. Ja. Men eh... Och man pratar ju om att så här, man eh, ska ut och leta efter de här rå råvarorna och, och vi har bara så mycket på den här planeten. Men eh, så här, hur hittar man? Vart prospekterar man? Det här är väl en affärshemlighet i viss mån, förstår jag ju också. Men ja, det är... hur går man ut och letar? Och så här, det finns lite metaller överallt eller hur ser själva den processen ut? Ja, det, det finns ju metaller i jordskorpan överallt. Det viktiga är ju att hitta det i en sån koncentration att det finns ekonomi att plocka upp det. Just det eh, och det eh, gör man ju använda olika bitar som, som geologer använder för att få fram det här. Allt Alltifrån geologiska modeller för hur jordskorpan har skapats och försöka räkna ut var det kan finnas i förväg. Eh, sen kan man använda olika former av geofysiska och geokemiska metoder. Man kan till exempel mäta eh, gravitationen och konstatera att när gravitationen är till högre, då finns det nog mera metall där nere. Man kan mäta om oh, det är okay. magnetiskt. Oh. och Då det, kan det vara mera som finns där nere. Eh, och, och lite andra metoder. Man kan också göra kemiska analyser av jordmånen som finns på ytan för att förstå bättre vad som finns där nere. <laughs> Så det fanns en hel del metoder. Alltså det, inte... finns, det finns mycket metoder ja. men sen, det så, och det här är ett sätt för att säga få hypoteser. Men sen så handlar det om att borra. Ja. Borra ner och fysiskt titta efter vad som finns. Och man ska komma ihåg att idag när vi letar nya fyndigheter, för fyndigheter som finns nära ytan, där kan man säga att vi kanske hittat det allra mesta. Vi hittar ju idag väldigt sällan någonting som ligger under 500 meter under ytan. Det är ju längre och längre ner vi kommer. Mm. Ehm, och Det är där vi försöker hitta då nästa stora gruvor. Och Det som blir då Bolidens eh, liksom affärsmodell är ju att vara effektiva i det här prospekteringsarbetet och vara effektiva när man sen ska börja borra och liksom gräva ja. upp det. Ja, så är det. Vi, vi behöver ha en effektivitet. För ni, ni, ni kan ju för... påverka hur priserna på metallerna ska förändras. Utan de förändras, ni vet någonstans vart är minimipriset för att det ska vara lönsamt för oss att gräva upp det efter alla kostnader. Så är det. Mm. Och, och man kan säga i början när vi börjar prospektera då, då vet vi inte riktigt hur malmkroppen ser ut. Men allt eftersom det är så måste man ju veta ungefär hur stor malmkropp måste du ha i de här förhållandena för att kunna få någon form av ekonomi i det hela. Och det verkar inte som det finns någon sådan, ja, då får man leta vidare någon annanstans. Och så småningom så hittar du något som verkar vara tillräckligt stort och då får man jobba vidare med det här. Eh, och efter att man har hittat en, en form av mineralisering så handlar det om att göra väldigt mycket planeringar runt hur skulle man driva en gruva om man skulle få ut mm. allt det här som finns där. Och då jobbar man vidare med det och sen handlar det om att få ekonomi i helheten. Just det. Och sen Kopplat med det här så har vi också då miljöansökningsbiten som behöver få plats så att vi kan visa att vi kan bryta det här på ett miljömässigt försvarbart sätt. Och även återställa vill jag minnas ett krav på något och sätt? Återställning ja. finns med som ett krav i det här också. Just det. Så det är både, både påverkan på miljön under drift och påverkan på miljön efter stängning. Och, och när vi pratar om att det finns ett lagkrav, då Menar du typ Sverige och Norden? För det är väl där ni har gruvor? Ja, det har, ja, vi, har vi, också, ja, vi. har på Irland också. Ja, just det. Eh, men det stämmer. Men det finns det nog i och för sig överallt i världen. Men det är klart att den här eh, lagstiftningen varierar från land till land. Vad som är godkänt och vad som inte är godkänt. Och I Europa så är det, finns det en viss samordning som EU har vissa krav på att man ska använda det som de kallas för Best Evade och Bot Technology. Det finns en lista på sånt från EU runt det här. Så det finns en viss likriktning inom EU. Okay, ja. Men om vi ska in på råvarupriserna. För då, de spelar ju en ganska viktig roll i hela er affärsmodell. Eh, och Man pratar ofta om råvarupriserna ur konjunktursperspektiv. Mm. Eh, I en god konjunktur så brukar det låta som att då är det en högre efterfrågan på basmetaller. Eh, och sen är det lite ädelmetaller som guld och silver är lite mer eh, kan man säga konjunktursokänsliga. De är mer efterfrågan i sämre tider mm. tycks det vara. Stämmer den bilden? Eller? Ja, det, det stämmer ungefär. Jag brukar säga att basmetaller, koppar och zink, och så vidare, de går ju alltid upp när det upplevs vara en högkonjunktur. Däremot är det en myt att efterfrågan ska vara så vansinnigt mycket högre just då. Den är väldigt konstant. För det här är den typen av så här, processer som, som är väldigt, väldigt konstanta i sin efterfrågan. Det är mer en spekulation om när det är höga tider så tror alla att det kommer att vara högkonjunktur väldigt länge. Och då skriver man upp efterfrågeprognoserna från de närmaste 3 till fem åren. Och så vet man att det tar minst fem år att starta en gruva. Och så konsumenten kommer ha ont om koppar om 3-5 år. Då kommer kopparpriset att sticka då, eller så sticker kopparpriset redan nu. Ah, okay. Det är mycket sån, sån typ av dynamik som finns. Ah, det. det blir tvärtom då, att man skruvar ner den här tillväxtprognosen lite grann. I fem år att det varit några år, bra år. Det finns ett antal nya gruvprojekt som är på gång som inte kommer att stoppa. Ja, då kommer det kommer att vara ett överutbud om tre till fem år. Då, kommer priset att gå ner, då går priset redan, ner redan nu. Ah. Så det är mycket spekulation i det här, så det är väldigt svårt att förstå. För Man kan inte riktigt förstå det fundamenta om man bara försöker titta på utbud och efterfrågan. Där är det aldrig speciellt stora rörelser. Och Varför är ju för att vi har någonstans en liksom övergripande industrialisering på global basis? Det måste vara det som driver efterfrågan ganska konstant? eller? Ja, så är det. Och, och det är, Efterfrågan går ju in i den typen av projekt som inte heller liksom tvärstannar i världen. Det går in mycket i, i ny form av elektronik och det går in mycket i ny form av infrastruktur. Och, det är ganska sällan man tvärbromsar infrastrukturprojekt som är igångdragna och så vidare. Och det är därför som efterfrågan är så pass konstant och efterfrågehöjningen är väldigt konstant år från år. Okay. Men det är ändå så här att man bygger lite mer vissa år och man bygger lite mindre andra år. Men det har en marginell påverkan och sen kanske det är ganska centrerat i bostäderna när jag tänker på det. Svenska bostäder är en ganska liten del av den globala efterfrågan på råvaror. Ja, den är försvinnande liten. Och det ska man alltid komma ihåg att när vi pratar eh, balans med utbud och efterfrågan så är det det globala utbudet som möter den globala efterfrågan och det är det som skapar priset på, på Londonbörsen, metallbörsen. Men det är den här industrialiseringen, för det läste jag i en årsredovisning, att när ett land når någonstans över 5000 i BNP per capita, då börjar man gå över från det här jordbrukssamhället till industrialisering. och Där ökar ju då ut, efterfrågan av basmetaller ganska mycket. Det stämmer. Det är en sån här gammal sanning att, att någonstans från 5000 dollar per capita, där börjar länder bygga städer. Och där börjar det bli efterfrågan på bussar, kanske först, och tåg, och järnvägar och så småningom bilar. Mm. Och by det byggs eh, bostäder och det byggs rätt mycket och sånt. Det där sker väldigt mycket me mellan 5000 och upp mot 15 000 dollar. När man väl kommer över 15 000 dollar då har man per capita då har man rätt mycket urbaniserat sig. Då behövs det inte så eh, mycket mer koppar utan då kan man säga att efterfrågan mera konstant även när BNP växer. Sen finns det en del som är tidigare och det som är senare. Till exempel nickel kommer ju senare. Nickel ingår så ofta i rostfria produkter. Det köper man när man blivit ännu rikare. Mm. Så köper man rostfria kök. Och, och nickel ingår ju en hel del högteknologi som kommer. Flyg och så vidare som kommer när man är ännu rikare. Så nickel kommer lite senare. Okay. Och, och Tar man ett Europa och USA, där ligger vi ju redan 30 000 plus i BNP per capita. Då är, en, då är efterfrågan ganska konstant. Ja. Så att det finns en viss positiv tillväxt underliggande, men annars relativt konstant. Ja, Per capita, sen växer ju vår befolkning i Europa och USA fortfarande. Men, men, och i världen. Och I Varför? världen växer den ju framförallt också. Så att det, det stämmer. Ja. Men om vi tar ädelmetallerna istället. Då, där är min uppfattning i alla fall, att de är mer eftertraktade i perioder av lite sämre tider. Man har historiskt sett använt det som betalningsmedel. De har fortfarande något form av värde för, på, på global basis. Alltså, alltså, Priset på guld, framförallt, men även silver sätts ut av finansiella marknader eh, som egentligen har inte har ingenting att göra med underliggande konjunktur och efterfrågan. och så vidare. Utan det har att göra med andra bitar. Och det är det ofta så att när det blir skakigt i världen då känns guld säkert. Så då vill många köpa guld och då går guldpriset upp. Just det. När det börjar bli stabilt så börjar folk undra varför ska jag ha guld i kassavalvet som inte ger någon ränta och så säljer man av lite. Gärna. Ja. Det, det, det finns en sån dynamik i det hela vilket gör att guld har en tendens att vara lite negativ mot konjunkturutvecklingen. Just det, lågt korrelerad? Den är korrelerad kanske till och ja. med negativt korrelerad. Ja, just det. Och, och råvaror brukar man ju ha som en sån här liten konjunktursindikator. Så därför blir ju naturligt då min fråga för Alla pratar ju nu om att nu vänder konjunkturen. Uh, ser man det också på råvarorna? Kan man se det på något sätt? Nej, inte just nu. Det är lite roligt att du ställer frågan också. Att, uh, alla har pratat nu sedan årsskiftet om att nu ska det komma en lågkonjunktur och sen årsskiftet har ju metallpriserna gått upp ganska tydligt. Ja. <laughs> uh, så både kopparn och, och zinken är ju upp ganska rejält här i år. Däremot så var det ju lite tvärtom förra året. och pratades det mycket om högkonjunktur och så mitt under sommaren 2018 så rasade ju guld och zinkpriset neråt. I för, för väldigt höga nivåer som gällde under första halvåret 2018. Så det här blir man aldrig riktigt klok på. och det är, beror det här på att det är, då är någon högkonjunktur i världen eller beror det på att det är någon spekulation som håller på? Det är omöjligt att veta. Det är liksom ingen som riktigt kan tala om exakt vad som händer. Vi kan bara konstatera att just nu så är det ganska bra metallpriser. Okej, okay. så den här oron. Men det är också, om vi använder ditt resonemang tidigare, många börjar ju nu Liksom spekulera eller prognostisera att konjunkturen vänder inom liksom några år. Uh, och Kanske då för att de börjar just prognostisera och spekulera kring det här så kanske den då också inträffar. Vi får väl se helt enkelt. Vi får se vad som händer med tapp ja. Man ska vara väldigt försiktig med att säga speciellt mycket. Och vi, har, vi har aldrig några prognoser. Det enda vi har som prognoser själva som Boliden och det kan man läsa i vår årsredovisning. För våra planpriser som vi har uppfattning om vad det ska vara i snitt under de närmaste 10 till 20 åren. För det är ju viktigt för oss när vi ska bestämma oss för att det inte. Vad har du för planeringspriser på, på, på metallerna? Mm. Och de finns ju publicerade. Och då kan vi säga att då ligger kopparn ungefär där den ska ligga och zinken ligger lite över var den ska ligga. Men som sagt, det är vår bedömning. Och den utgår ni ifrån. Uh, och hur lång tid sträcker sig den då framåt? Ah, det, den här måste ju vara i snitt under 20 år, någonting sånt för det är ju den typen av längd som vi har på många av våra investeringar. Så det. det är så man ska betrakta den här siffran vi har och som vi publicerar mm. och som är grunden i egentligen hela vår planering och vårt planeringssystem. Just det. Och var den kommer ifrån. Eftersom alla gruvföretag i världen är tvungna att publicera det här, inklusive vi själva, så kan vi läsa vad alla andra gör. Mm. och Då lite grann känner man sig lite trygg för vi ligger ungefär där alla andra ligger också. Just det. Och det här är ju en basering på, på väldigt många ja, konsultrapporter, många företag läser samma konsultrapporter och kommer fram till att det här är någon en rimlig nivå. snitt. Men Det där är ju en ren formalia. Alltså, för Sen vet vi ju att historiskt sett har ju alla priser haft mer volatil rörelse än så. Men det går inte att prognostisera, så det finns ingen anledning att försöka prognostisera det. Nej, så, utan, så är det. inte. Vi, vi, räknar, vi räknar på vad vi tycker är ja. ett, ett rimligt snitt. Ja. Sen kommer vi ha år som är mycket bättre än så och år som är mycket sämre än ja, så. Exakt. Men, men vad gör det? Dels så undrar man ju då, vad är det som gör att de fluktuerar så mycket. Vart i ligger spekulationen? Och liksom, ja. Varför spekulerar? Jag tror att det, man ska säga så här att man ska vara medveten om att det är väldigt inelastiska både utbuds och ja. efterfrågekurvor som möts här. Gruvor, om priset går upp så finns det ingen som kan producera mer i princip de närmaste fem åren. Ja, det finns någon som så kallad svingruva som kanske kan gå igång om priserna går upp, som just nu är satt i malpåse. Men det är väldigt lite totalt sett. Så det kommer ingen extra utbud av att priser går upp. Nej. Eh, och eh, efterfrågan, om priset går upp, går ner väldigt lite. därför att Trots att det här är dyra metaller och som kostar mycket pengar så är de ändå i den totala kostnadsbiten. Om du ska bygga städer, eller bygga infrastruktur eller bygga bilar för en så är det ändå en relativt liten del. Mm. Därför behövs det väldigt lite förändringar i de här väldigt branta utbud och efterfrågekurvorna för att, så att säga, man kommer fram till att jämviktspriset ska upp eller ner. Just det. det är det, en väldigt det... nykter bild att se på det. Och jag, jag köper ju den också. För det är naivt att tro att någon bara liksom sitter och väntar på att guldpriset ska gå över så många dollar. Så ska man bara köra igång. Eller zinkpriset eller nickelpriset. De sitter ju inte på tummarna Nej. eller på händerna. Nej, vi, vi kör ju våra gruvor absolut så fort ja. som det går hela tiden. Det är det sättet man får produktivitet i det hela. Så gör i princip alla andra också. Att starta ett nytt projekt som, som kanske inte går att räkna hem idag, men ska räkna sen på några högre pris, ja, det är fem år minst. Mm. Det gör man inte på några korta bitar. Sen finns det några som sitter på gruvor i malpåse som kanske kan gå om på sex månader Just det. om det händer. Så det, det kommer alltid igång. Men det, men det är ganska lite. Det är liksom udda gruvor i världen. Som... Ja, de är en rätt liten del av den totala eh, gruvekonomin. Men, och då blir det ju väldigt mycket en, en option på liksom ja. den prisrörelsen. Ja. Det blir väldigt mycket spekulation. Ja, så blir det. Och De, och de finns i delar av världen där man lättare den ja. man lätt kan anställa och göra sig av med folk och sånt. Just det. Eh, och, men avslutningsvis, också. Vad, hur påverkar råvarupriserna Bolidens slutresultat? Ja. Om det går upp eller ner, påverkar det? Ja, påverkar jättemycket. Det är klart att det går ju rakt ner på vår vinstlinje, vad vi får för intäkter runt det hela. Det här är väl publicerat. Det kan alla läsa i våra kvartalsrapporter där vi, där vi gör en uppdatering av de här siffrorna varje dag. Så att Egentligen kan alla, om man vill, titta på de här eh, så känsligheterna och titta på exakt vad är priserna idag på LME-börsen jämfört med vad de till exempel var i snitt för Q4. Och så kan man ju konstatera att ja, de är bättre nu än snitt för Q4. För så, är de. så att de. Boliden, allt annat lika, hade ju tjänat mer pengar i Q4 om man hade fått använda dagens priser och villkor än de som var i snitt under Q4. Ja. Det kan man räkna. Det går enkelt att publicera, man kan räkna varje dag. Sen hjälper vi dessutom till att publicera i våra egna kvartalsrapporter ett index på Just det här det. för att göra det hela lite... lite ett index. Det vägda totala indexet för alla våra metaller, våra växelkurskänsligheter och även våra smältlöner. Just det. Och Den har ju varit på en ganska positiv nivå. Det är ett index som många andra. Den har startvärde 100, 100 och sen är det över det så är det liksom i positivt stigande. Eh, så. Eh, mycket beroende på svag krona, antar jag. Eller? Ja, det, så är det. Eh, vi, vi ligger en bit över 100 på det här indexet nu. Då. Det vill säga att vi har bättre än vad vi hade när vi valde nollpunkten. Det gäller ju alltid att välja nollpunkten på något bra sätt också. Ja, så, så är det. Eh, men, men, men just nu så är det ju mera... Så säga, det är inte metallpriserna som driter utan det är en svag krona som har gett oss ganska mycket. Just det. Och, och det separerar vi ut också i det här indexet. man kan se på det. Ja. ja, för det vet vi inte heller hur den påverkas eller förändras framöver. Inte. Så vi kan väldigt tydligt säga vi att vi kan påverka vår intäkt genom hur mycket vi producerar. Men vi producerar alltid så mycket vi kan. Utan det handlar ju om att få produktionen att gå bra. Ja. Det det. Och sen så Priser och villkor bestämmer vi ingenting över. Och Det kan ju då slå väldigt mycket. Vi får väldigt bra år och väldigt dåliga år. Och Det måste vi kunna hantera på annat sätt. Och för oss, som för många andra, betyder att vi ha en stark balansräkning. Vi måste kunna klara av dåliga år via en stark balansräkning. Och när vi får riktigt bra år, ja, då kan vi dela ut mycket. Det. Och, och, det, och det, Så har historien varit också. Att Man har år med väldigt låga utdelningar och år med väldigt höga utdelningar. Ja. Man får tänka långsiktigt som aktieägare. Ja, alltså det, ja. Det, det, det kan man väl tänka hur man vill. Nu ska inte jag recensera hur man gör det. Här. Det finns väl en och annan som tycker om våra aktier för att man tror att det kan hända saker kortsiktigt. Men jag tycker ju själv att i grund och botten så är det en verksamhet som är volatil. Men i grund och botten är den sund. Den klarar av att överleva egentligen i alla konjunktursvängar. Det är klart att den tjänar mycket mindre pengar. Men jag brukar alltid säga det att när, när det blir dåligt så är det dåliga tider så är det andra som, som kommer att svettas mycket mer än vad vi gör. Mm. Och Det är väl en grundbit i det här. Men alla kommer att svettas när det är dåliga priser och villkor. Så är det definitivt. Eh, men och sen just gruvan, den delen och sen förfiningen, de har lite olika cykler också. De har lite olika cykler, lite olika bitar. Och det finns, eh, ur, ett, ur ett finansiellt perspektiv så brukar vi säga att de där är eh, faktiskt rätt okorrelerade och till och med kanske lite negativt korrelerade. Så det kan vi se i historiskt också att när smältverkarna känner att bra med pengar och kan ha varit då när gruvorna tjänade lite med pengar och tvärtom. Mm. Så vi har en stabilitet eller en stabiliserande faktor i det att vi äger eh, två steg i värdekedjan. Just det. Bra Mikael. Jag tror att det var uh, ur de flesta olika perspektiv gruv-, råvarumarknad och Boliden. Uh, och, uh, under de här senaste hundra åren så har vi haft lite olika konjunkturssvängar, uh, och uh, Nog står ju gruvorna kvar. Ja, de, de står ju kvar. Ja. Och de, jag tänker man säga, det kanske är viktigaste på slutet också, det är ju viktigt för oss att tala om för alla att vi har en stark ekonomi, att vi finns kvar. Där. För vi har ju, även om det skulle gå riktigt illa så har vi vårt efterbehandlingsansvar ja. eh, som ju, vi tar fullt på allvar och som vi har även har gjort om här i år, att få in den aspekten också i vår utredningspolitik. Att vi får med den här biten om att vi måste finnas kvar för att kunna ta hand om vår även om det går riktigt illa. Ja, och det är bra och ett otroligt viktigt samhällsansvar. Så att, bra. Mikael, stort tack för ditt deltagande här i Sparpodden. Och Hoppas att det har gett er lyssnare en bättre förståelse för såväl gruvdrift och prospektering och globala utbud och efterfrågningstrender på råvarumarknaden. Tack själv. Och med det så tror jag att vi tackar för veckans avsnitt. Och som vanligt hörs vi igen nästa onsdag. På återseende och återlyssning. Och tack en gång, Mikael. Tack.